Många mobiler kan idag laddas trådlöst med en QI-laddare. Laddaren överför energi till mobilen via induktion. QI-laddaren fungerar med alla enheter som har QI-stöd. Perfekt om det finns mobiler med olika laddkontakter i hemmet, till exempel iPhone och Android. Allt du behöver göra är att lägga mobilen på laddaren så startar laddningen automatiskt. Med QI laddar du enkelt och slipper alla bråkiga kablar.